Står här med Magnus Hedlund. Tillbaka i Borlänge Hockey igen. Står efter matchen mot Kumla. Hur kändes matchen, sista matchen här nu inför premiären? Ja, vad ska jag säga. Det är väl inte vår bästa match. De här träningsmatcherna vi har spelat och personligen kändes väl lite halvsikt och i ben och sånt där. Men det är ju, som tur är så är det en vecka kvar till serien börjar. Ja. Tillbaka till Borlänge nu, men i för första gången i A-lagssammanhang. Hur känns det? Jo, det känns ganska skoj faktiskt. Förhoppningsvis så kommer formen också, så då kanske man kan visa att man kan spela hockey i alla fall. För idag kände jag att det var inte mycket hockey man bjöd på idag och det är väl lite halvtråkigt. Men ja, det känns som att det skulle kunna bli bättre i alla fall. Ja. Vad fick du att dra på grillarna igen och spela ishockey i år igen då? Ja, vad ska jag säga? Förra året då tog jag ett break och så fick man ju fundera lite. Och kände liksom att jag gick hela vintern. Man är ju van att hålla på med någon sport och göra någonting. Och då var det lite tråkigt, så då kände jag väl att jag kan lika gärna testa och spela för Borlänge. Eftersom man ändå är där. Man bor i Borlänge nu och är uppvuxen där. Då kan man lika gärna försöka. Ja, du har ju spelat i lite stora klubbar som Modo och Leksand. Både elitserien och allsvenskan. Och nu kommer man ner på division 1-nivå. Många stora förväntningar på dig själv och sådär. Vad säger de då? Ja, vad ska jag säga? Förväntningarna, jag har inte så jättemycket förväntningar på mig själv egentligen. Jag vet ju vad jag kunde ha gjort på hockeybanan. Sen nu när man tog ett break där då, så då är man ju lite på noll igen. Så det, förhoppningsvis så kommer man ju tillbaka till det man presterade för ett tag sedan. Så det är väl det man söker efter, det är väl inte riktigt här än. Mm. Nu har ni hållit på med några matcher och så, nu börjar starta. Hur är laget, känner du? Nej, jag tycker det faktiskt så. Även fast vi spelar lite halvriset så tycker jag vi är i alla fall alltid med i varenda match. Och det är ett jävla krigarlag. Alla ställer upp för varandra. Vi viker aldrig ner oss. Utan det är väldigt positivt. Sen finns det några som är faktiskt ganska duktiga och sådär. Så att målvaktssidan tycker jag också ser bra ut. Så det finns mycket, mycket som är bra och mycket som kan bli bättre. Ja. Vad har ni för förväntningar inför kommande säsong? Ja, vi har inte pratat några förväntningar eller målsättningar eller något sånt där än, men som det är i Borlänge så är det ju allettan som det är där vi siktar. Det är dit tror alla fokuserar på att ta sig dit. Och sen därifrån så, då vet man inte vad som händer. Mm. Vilka lag tror du, om du själv får gissa dem? Vilka blir där uppe i toppen, topp 4? Jag har inte spelat den här senare, så jag har ingen koll alls på lag överhuvudtaget, så det har jag ingen alls koll på. Det får man se. Man har mött alla en omgång, då kan jag berätta vad jag tror. Ja. Då har du ingen aning om hur det går ner i botten heller då? Nej, ingen aning. Jag vet knappt vilka som är med i serien. Så. Och på ett sätt är väl det bra, då man liksom, då går man inte varje match och tror att alla är topplag egentligen. Då blir det väl att man är i allt i alla fall. Men bästa dalalag, det ska vi väl bli? Absolut, det finns ingen tvekan. Ja, nu är det premiär då som sagt, söndag nästa vecka mot Hedemora, direkt derby på en gång hemma. Mm. Vad vill du se i matchen och vad tror du hur slutat slut? Ja, alltså jag tror att när serien väl drar igång, det är en helt annan sak mot de här träningsmatcherna. Det blir en helt annan laddning och intensitet och allting, så det ska bli riktigt skoj. Sen tror jag absolut att vi vinner 5-2. 5-2, det låter bra då. Mm. Ja, får vi önska lycka till på söndag och resten av säsongen helt enkelt. Tack så mycket. Hallå.